Nu ska vi slänga oss iväg till New York. Jag hoppas att Ann-Sofie är med oss. Oops. Vår ordförande och i Urban Tech. Förlåt? Ja, just det. Hon delar. Precis. Så jag är här. Du är du där? Ja. Hon är i New York. I hotellrum. Ja, men precis. Jesus, vad kul. Nej, men jag är i New York och den potential som finns här för omställningar är enorm. Och jag jobbar, eller vi fokuserar främst på fastighetssektorn. Och 70% av utsläppen i New York kommer just från fastigheter. Och det är alltså 1 miljon byggnader som ska renoveras de kommande 10 åren. Och till 2050 så är det 6 miljoner byggnader. Och så att det är ett stort, oerhörd potential, så att alla ni som har kapacitet att bidra till denna omställning så kan jag verkligen rekommendera att ta er hit. Och det är väl det som är lite anledningen till att vi har startat Urban Tech Sweden en gång i tiden på Teknikföretagen. Det är just för att vi ska kunna möjliggöra för er bolag att liksom få hjälp med att etablera er och få kontakt med projekten på plats. Och så att vi krattar manegen och har skapat de här nätverken och affärsmöjligheterna redan innan ni kommer hit. Så ni ska ju se Urban Tech Sweden verkligen som det här verktyget och benet ut i världen, så att vi kan verkligen sprida den kunskap och lösningar som vi har inom det här nätverket. Och alltså vår roll är då verkligen försöka vara den här plattformen som ni företag enskilt inte har möjlighet att ha. Och också verkligen skapa de här projekten för er. Men ta den här finansiella risken som föreligger då i början av ett affärscase innan man har kommit fram till kontraktet. Men också under hela byggprocessen eller den kommersiella processen, som vi ser till att det finns där ekosystemet och att riskerna i de olika leden minskar. Och så har vi möjlighet inom Urban Tech Sweden att strukturera upp projekten så den attraherar nordisk och svensk och övrig klimatfinansiering som finns i omlopp. Och så har vi möjlighet via våra medlemmar i Urban Tech Sweden att ta övergripande ansvar då i hela projektcykeln. Ja, för att bara gå igenom några projekt som vi håller då på med. Det här är väl ett just då i USA där vi jobbar med de största fastighetsutvecklarna. Det är Heinz, och vi jobbar med Norges Bank och Trinity Church Wall Street och deras portfölj kring Hudson Square. Och där har vi tillsammans då med våra partners, de här konsortiet, men också då svenska bolag och andra bolag, vunnit den här Empire Building Challenge. Och den modellen då, som bygger på väldigt mycket svensk tänk, hur vi liksom värmer upp våra fastigheter, den ska då ha vunnit och ska ses som en role model för hur man ska ställa om de här byggnaderna i New York. Sen har vi också tidigare jobbat med en utlysning eller en tävling där vi satte ihop ett förslag för hur Helsingfors kan skapa ett nytt värmesystem som är helt frikopplad från kol och biomassa. Vi har också jobbat med ett fastighetsprojekt eller mindre kluster av fastigheter utanför Istanbul, där vi gjorde också finansiella strukturen och också energisystemet. Och ja, Martin kommer ju prata om vårt Pemba Island här, där vi satt ihop olika lösningar för lokala communityn när det gäller kyla av fisk och rent vatten. Och då var vi ett flertal bolag som vi nådde ut till för att kunna skissa på den här lösningen. Men det som jag också skulle nämna är att nu har vi inom Urban Tech Sweden, vi träffas varannan torsdag, och ni är alla välkomna att engagera er och del på våra möten. Vi försöker vara så affärsnära som möjligt och prata om konkreta projekt. Och ett projekt nu som har kommit upp är Governor Island, och det är den här ön utanför Manhattan. Det är 2 minuter med färjan där de nu ska bygga framtidens forskningscenter eller lösningscenter för klimatfrågor. Vi har teamat upp oss med
Urban Tech Sweden och mitt bolag The Herbs har teamat upp oss med Stony Brook University och 20 andra privata aktörer där vi då har gått till final, så vi tävlar mot ett annat konsortium. Och just Herbs, Urban Tech Sweden, då är jag ansvarig för att ta fram en masterplan för en hållbar infrastruktur. Och med det menar vi att vi vill skapa en carbon-free marine infrastructure. Det handlar om avfall och vattensystem helt slutet. Men också powered electrical infrastructure, thermal energy grid och energy storage. Och sen också finansieringen. Och det här är en jättemöjlighet för oss från svensk sida, att vi sitter i förarsätet i det här konsortiet för att ta fram, föreslå hur den här infrastrukturen ser ut. Och vi jobbar på för fullt med anbudet, men vi söker fortfarande samarbetspartners. Så torsdag den 5 maj på då vårt utsmöte så kommer vi ha ett första introduktionsmöte för er Electricities medlemmar. Där ni gärna får delta och säga hur ni vill bidra till det här. Och det är en ganska tight tidsschema. Vi ska lämna in slutgiltiga anbudet i juli. Och då startar det en förhandling med stan, New York stad och deras trust. Så att det blir en, liksom en förhandling. Och man ska utse vinnare då i september. Så det är så kort. Men det här är en otrolig möjlighet för er alla. Så signa gärna upp er. Vi skickar ut information om den 5 maj kring det, som ni kan eller. Mm. Ja, bra, Ann-Sofie. Okej. Okay. Några frågor om det här till Ann-Sofie direkt. Ja, om det inte är det så kommer jag skicka ut den informationen om den 5 maj nu på fredag. Så kan ni signa upp er där och delta i det informationssamtalet. Tack snälla, Ann-Sofie. Vi applåderar. Hoppas du hör oss.